Youtubes VD Susan Wojcicki avgår. Hon till tillkännagav detta i ett blogginlägg på Youtube den 16 februari. Wojcicki var en av de första anställda på Youtubes modebolag Google. Företagets två grundare arbetade från ett garage för att bygga upp sökmotorn. Det var för nästan 25 år sedan. 54-åringen kommer att ersättas av Neil Mohan, Youtubes nuvarande produktchef. Wojcicki säger att hon planerar att ta på sig en rådgivande roll inom Alphabet. Chefsbytet sker samtidigt som Youtubes reklamintäkter sjönk för andra kvartalet i rad. Alphabet-aktien var stabil efter nyheten, ned mindre än 1%.